Dags att deklarera. Yeah, time for declaration. Yeah. What do you carry with you? What do you have stuffed away? Huh? What treasures are you holding back? Är inte dags att deklarera nu? Alla våra inre skatter. Allt det där vi bär inuti oss som vi bara gömt undan för världen. Ser ni, här tror vi inte bara på myndigheter. Nej. Här tror vi på fyndigheter. Djupt inuti oss själva. Fyndigheter! Detta är inte ett rutavdrag. Detta är ett rutpådrag. Det är en enorm kapitalförlust för världen ifall vi inte delar våra skatter med den. Det är en inkommande tjänst för mänskligheten att dela. Jag vet, det skatter, de tycker inte om att bli gömda. Jag vet, jag bor nämligen i en skattkista. Jag var hemma i Kista. 3 gånger fick jag inbrott. För att de letade efter guld. Men de fattade liksom inte att de riktiga guldkornen finns inuti oss. Och så tänker man kanske, nej men vadå? Jag har väl ingenting inuti mig. Ska jag dela den där gamla målningen eller den där inspelningen som jag gjorde för 3 år sedan? Eller jag har ingenting att dela. Det handlar bara om att inventera hela sitt territorium från toppen till tårna. Någonting finns där. Investera sig i sig själv. Placera sig rätt i sig själv. Och ibland så får man ju gräva efter de där skatterna. Man gräver och vaskar hit och dit och det gör ont och skatteverk. Som till slut mjuknar och falnar. Och så blir det en gåva man kan inhova istället. Mina skatter, de finns under verken. Men jag vet också att underverken, de kommer ske. Bara vi tror på det. För tankens makt är enorm och kan ändra samhället med en storm. Myndigheter. Sa ni myndigheter? Nej, här tror vi inte bara på myndigheter. Här tror vi på fyndigheter inuti oss själva. Time for declaration. Dags att deklarera våra inre skatter nu.